Hej, jag heter Marika Örvin. Jag är trädgårdsmästare här på Göteborgs botaniska trädgård. Jag står här nu bland Dionysierna i vår Dionysia-samling. Just nu så blommar den som allra finast. Jag har haft förmånen att ha hand om den här samlingen sedan 2008. Men samlingen har ju funnits här sedan mitten på 60-talet, så det är ett antal trädgårdsmästare här på Botan som har förvaltat den under åren. Och den har långsamt vuxit och blivit mer och mer innehållsrik och mer intressant. Dionysierna växer framför allt i Iran och Afghanistan i väldigt torra bergsområden. Mellan 1500 och 3500 meters höjd. Oftast på kalksten. De är ju så kallade kasmofyter, vilket betyder att de växer i klippor. De är ju extremt anpassade för den här väldigt tuffa miljön. Man ser den här kuddformen som de har. Det som är så speciellt med miljön där de växer är att det är så fruktansvärt tufft. Starka vindar, stark sol, det är väldigt torrt, det är väldigt utsatt. Och ofta så växer de helt ensamma. Det är liksom inga andra växter som klarar av den här miljön. De klarar inte av att växa rätt i söder, utan ofta så växer de på nordvända, höga klippor. Flera av dem växer på så kallade överhäng, alltså de växer under, där klipporna väller ut så här, så sitter de hängandes upp och ner. Eller i ingångar i små grottor. Och de får ju fukt igenom den här ganska porösa kalkstensklipporna som de växer i. Så det är liksom snösmältning och det lilla regn som kommer som sipprar ner i stenen. Och därifrån så får de sin fukt och sin näring. Men det var ganska fantastiskt att se att några växter kan överhuvudtaget klara av den här sortens miljöer som de växer i. Vi är kanske vana vid att se sukulenta växter som då har tjocka blad till exempel som en anpassning till ökenklimat. 2018 så hade jag förmånen att få åka på en insamlingsresa här på jobbet. Där vi åkte till Iran, Zagrosbergen, under 2 veckor i slutet på april. Det här är ju en släkting till gullvivor. Man kan ju se det på blommorna, ofta som gullvivor. Men i övrigt, den här anpassningen till det här klippklimatet då. Det var helt fantastiskt att se. Och man kan inte tro i den här miljön att någonting kan växa. Men det gör de här. Och de sitter liksom som små glödande juveler högt upp på klippväggarna. Givet hur speciellt klimatet är där de växer naturligt så är det förstås en ganska ordentlig utmaning att försöka få till något liknande här. I Göteborg där ju det ganska ofta är fuktigt och lite ljummet så här har vi mycket ljus, mycket assimilationsbelysning. Vi har väldigt många fläktar. Vi har ventilationsluckorna öppna så mycket som möjligt. Alltihopa för att i någon mån försöka likna det som den miljö som de har i sina naturliga växtområden. Men det är väldigt svårt och ofta så blir det för mörkt eller det blir framförallt så är det fuktigt. Där de växer så finns det ingen fukt, det finns ingen humus, det finns ingenting, det finns ingen annan vegetation som håller fukt. Utan det är klippor, vind, sol och inget mer. Så att det mögelangrepp är ju det. Mögel- och svampangrepp, det är ju det svåra. Att skydda dem ifrån det. Och då är de liksom lite olika utsatta. Så här års så växer de på bra. De är ganska starka. Men sen efter blomningen, vi får plocka bort alla blommorna. För att om man bara låter dem vara kvar så kommer de att bli mögel- och svampangripna. Så alla blommor plockas bort med pincett då. Och därefter så mår de inte särskilt bra. Det är en väldigt känslig period i april. Sen så i mitten på maj när värmen kommer på riktigt, då börjar de växa. Och man ser att de blir gröna och frodiga och växer till. Liksom. Så de har sina känsliga perioder. Och då som sagt, svamp är en stor fara. Och för några år sedan så förlorade vi hälften av samlingen nästan på grund av ett ganska ordentligt gråmögelangrepp. Just på grund av risker för svampangrepp så måste vi föröka om den här varje år. Då tar vi sticklingar. Så man tar ju små delar av de här och sätter i ett substrat och så får de rota sig. Så det gör vi i väldigt stor omfattning varje år. Och
Man kan även handpollinera dem för att få frö. Eftersom det finns bara 2 ställen i världen, 2 botaniska trädgårdar som har Dionysia-samling, så finns det en del privata odlare också. Men det är vi i Göteborg och sen så finns det en samling Dionysier i Tübingen i södra Tyskland. Så det är framförallt vi och Tübingen, vi delar växter. Om vi har varit på insamlingsresor eller om man har haft ett framgångsrikt sticklingsår eller om man kanske har lyckats få fram fröplanter. Vi delar sinsemellan. Annars så är vi väldigt restriktiva med att dela med oss därför att de har så höga krav, de här växterna. De är så svårodlade. Den här samlingen av Dionysier den startades redan i mitten på 60-talet. Om vi kan prata om en botanisk trädgård som ett museum där man samlar på levande växter snarare än föremål, så är det här ett mycket fint exempel på det. Så den har ju funnits här på Botan sedan mitten på 60-talet. Startades av vår dåvarande prefekt Per Wendelbo som reste mycket i Iran där de här framförallt växer då. Vi har en klon som man säger kvar ifrån den tiden. Det här är Dionysia paradoxa. Inte den snyggaste av dem, men ändå. Den här klonen, alltså den här är ju då inte från 60-talet, men den här klonen, den här genetiska individen, den samlades av Per Wendelbo 1969. Och den förökar vi då med sticklingar och håller kvar i odling för varje år. När Per Wendelbo började arbeta med det här släktet Dionysia, då fanns det 28 kända arter. Nu finns det 54-55 stycken. Och flera av dem har ju då flera nya arter har upptäckts av trädgårdens personal under åren. En av de vanligaste frågorna när folk ser den här samlingen, det är vad är det för någonting? För det första, när de inte blommar så tror man kanske att det är en sorts mossa, för då är de ju bara gröna så här, kuddformade liksom. Men det är ju då som sagt en släkting till våran gullviva. Och inne här i kudden, de har ju sin tillväxtpunkt är här på utsidan. Men rätt in i kudden så är det liksom gamla döda blad och så småningom, det är alltså en stjälk som så småningom blir alltså vedartad. De får liksom som en bark på sig. Och det här är Dionysia esfandiari. Lite olika ålder och storlekar. Det här är ungefär så stora som de blir. Och här har jag ett avlidet exemplar. Det ser ut så här inuti då. Så tillväxtpunkten, där det växer till, det är på utsidan här. Och här så ser vi då liksom nästan som någon sorts årsringar där man kan se hur den vartefter har vuxit. Och sen så går det ihop till en stjälk här i mitten. Och det här är liksom grova nästan, ja, som sagt, det är vedartat. Och stjälken på den här var nog säkert en centimeter i diameter. Så de utgår ifrån en stjälk och sen så grenar det sig ut på det här viset. Och själva tillväxten sker bara på utsidan. Så det är det lilla gröna som vi ser då. Den här fina kuddformen som de har här inne i växthuset. Så här ser de ju oftast inte ut, eller i stort sett aldrig ut i naturen. Det är ju väldigt tufft klimat som sagt med mycket vindar och så här. De går ofta sönder och är allmänt fula. Men här så får de den här fina kuddformen. Men ibland så kan det ju bli så här då, eftersom de är så benägna att få svampsjukdomar. Här ser vi att här är då liksom en sektion som har drabbats. Från början så var det den här lilla biten som drabbades. Så då tar man bort det här som är brunt. Och då är det viktigt att man stoppar in en sten. Det har jag gjort här då för ett antal år sedan. Den sitter ju fast, den vallar över växten och håller fast stenen. Den behöver liksom ha någonting att ta spjärn emot för att kunna växa vidare. Så då tar man bort den här sektionen som har ruttnat och så sätter man i en sten. Och här har ju liksom den här rötan fortsatt. Så småningom får man ta bort allt det här och sätta in en sten istället. Om man inte gör det så kommer hela kudden att kollapsa. Den behöver liksom stenen att ta spjärn emot. Så kan det se ut. Och här
har vi en Dionysia esfandiari. Och här har det bara varit en liten sektion då som har ruttnat och så har man satt dit en liten sten. Men man ser kudden är ju stenhård och den håller fast den här stenen. Den vallar över den här stenen och håller fast den. De är ju som sagt svårodlade och särskilt så är de ju väldigt utsatta för olika typer av svamp- och mögelsjukdomar. Och för att säkra att vi inte ska förlora dem så tar vi sticklingar, väldigt mycket sticklingar varje år på alla de olika klonerna, alla de olika arterna som vi har. Och här ser vi då längst till höger är de från förra året och de här som är större och blommar mera, det är från förra året. Och det är ju inte så att man kan bara genom att titta på storleken på en planta avgöra hur gammal den är, utan alla arter växer till olika snabbt. Det här är då en från förra året, en stickling. Och då tar vi en rosett om man säger, från den här yttre delen av kudden där tillväxtpunkten är. Så en pytteliten bit av plantan som vi sätter i ett speciellt substrat som håller fukten men som ändå alltid är luftigt. Och så får de stå i ett miniväxthus och rota sig. Det tar en 6-12 veckor och sånt där. Det här å andra sidan är en fröplanta som grodde för 1,5 år sedan. Den här samlade vi i Iran 2018. Och när man sår dem då så växer de väldigt mycket fortare. Så den här och den här är ungefär jämngamla. Det här är en stickling, det här är en fröplanta. De växer ju då i väldigt utsatta miljöer. Och det vill ju till, om man är ett Dionysia-frö som ska växa i en klippa, det vill ju till att man är kraftfull och snabbväxande när man precis har grott. Så att odla Dionysier, det är en lätt sak när de är unga och framförallt fröplantor. Det svåra blir ju sen. Ju äldre de blir, ju svårare blir det. Och vi har något som vi kallar för plötslig Dionysia-död. Och det händer precis så, väldigt plötsligt. En morgon så kan man se att en planta har bara slocknat. Och då är det svamp eller mögelsjukdomar. Det här är en ny art som inte finns i odling någon annanstans. Dionysia asadi. Växer på en klippa i Zagrosbergen i Iran. Som jag själv var med och samlade då 2018. När de är i det här stadiet så är det ju väldigt lätt att se hur olika de är sinsemellan. Och det är en av många saker som jag tycker om med Dionysier. Att det är ett ganska litet släkte. Orkidéer till exempel, det finns flera tusen. Men det här lilla släktet, Dionysia, här finns det bara då 55 arter. Och man kan ju se att de är lika varandra men ändå väldigt olika. Och det är otroligt fascinerande att titta nära på dem, särskilt nu när de blommar. Där finns det ju dels den här modellen på Dionysia som är mera som en liten buske. Det här är också en sån här buskformad. Den börjar så här men blir vartefter liksom glesare och mer lös liksom. Och sen har vi, det här är också en sån här som är lite mitt emellan. Både kuddformad men mycket lösare liksom. Man känner sig alltid så rik så här års när man ser alla sticklingar som har överlevt och frodas och som blommar och börjar växa till sig. När jag brukar ha visningar här inne bland Dionyserna i blomningstid så en avslutande fråga brukar ju vara varför har vi det här? De flesta tycker att det är väl klart vi ska ha det, det är så fint, det är så roligt. Men det är ju så att dels så har det ju funnits här i trädgården sedan 60-talet. Det är ju en museal samling skulle man kunna säga. Det är troligtvis världens mest kompletta samling av Dionysia-arter. Och sen är det också så att de är i naturen hotade av växthuseffekten. Det blir mindre och mindre nederbörd i de här områdena där de växer. Det är mindre och mindre snö som sedan smälter och som väter berget som de växer i. Mindre och mindre nederbörd, alltså de torkar ihjäl trots att de då sitter kanske i grottöppningar. De sitter på norrsidan, de är jätteanpassade till det här tuffa klimatet. Ändå så blir det varmare och varmare. Det naturliga för växter då är ju att liksom försöka ta sig uppåt till högre
nivåer där temperaturen blir lägre. Men de här är ju, givet vilken klimat de växer i, de har inte så lätt att förflytta sig. Det är ju så tufft på olika sätt. Men så de är hotade i det vilda. Eftersom de växer i de här otillgängliga bergen, så är det ofta så att de finns bara på en klippa. Precis som med språk eller med djur, så är det så med växter att bor man i sådana här otillgängliga bergsområden, så är det inte så himla lätt att komma i kontakt med andra arter, utan språk, djur, växter blir väldigt specialiserade där de sitter ensamma på sin klippa och inte kan ta sig så lätt vidare. Så att de är hotade i sin naturliga växtmiljö på flera olika sätt. Sen kan man ju säga, man kan ju skilja på att ett bevarande, vi behåller de här, vi har dem i odling. Därmed är det inte sagt att vi skulle kunna föröka dem och återplantera dem i det vilda. Det är nog i stort sett omöjligt. Men de finns i alla fall bevarade här, en av 2 platser i världen där det finns Dionysia-samlingar.